Hej! Hej! Oj vad du sitter ur bilden nästan. Du får krypa närmare mig. Vi är lite genomskinliga idag också. Vi får inte till det här riktigt med greenscreenen som ni nog förstår att det här är. Men vi har nya kameror och sådär. Och det här är ju lite nytt kanske för er som går i ettan. Vi har inte gjort den här typen av vloggar tidigare för er. Nej, vi körde ju förra året. Ja, så vi har ju vanan. Förra året körde vi en del. Och det brukar börja i den här kursen att vi gör det för att det behövs. Och vi har ju märkt att det behövs speciellt mycket nu när det kommer till den första momenten i den här kursen. Så det är väl lite målet med det här att kanske varje fredag göra en liten summering av veckan som har gått. Och vad som kommer skall nästa vecka. Glömde jag också, jag skulle tagit med mig kursutvärderingen för den hann jag inte gå igenom så det tänkte jag vi skulle gjort. Men jag kan nog lösa det ändå och ta upp den här framför istället. Och det kanske inte är som så att vi bara pratar denna kursen utan det kan ju vara sånt som rör er som läser det här med till exempel 021. Har vi någonting att säga om den om vi ska börja den ändan? Vi har ju kört examinationerna. Vi har kört de ordinarie examinationerna färdigt nu och det kommer väl att bli så att det blir ett omexaminationstillfälle här nästa vecka som jag kommer lägga ut information om på kursens webbplats. Och då kommer det vara omexamination för, det har jag inte pratat med dig om. Nej. Men då kommer jag bara välja en omexamination för den första examinationsuppgiften eftersom det är den som är viktigast att prioritera. Eftersom den är ju förkunskapskrav till den här kursen ju. Och har man väl gjort den så måste man väl ha en sportslig chans kanske att göra examinationsuppgift 2 till omexaminationstillfället. Så då tar vi det ett par veckor, tre veckor senare sådär, har jag tänkt mig. Så nästa vecka omexamination av examinationsuppgift 1 och i slutet på november kan vi väl säga ungefär så blir det omexamination av examinationsuppgift 2. Nog om 021 tror jag. Ja, och vi vet, vi har inte satt någon datum, men man kan gissa, en liten skarp gissning är väl onsdag, torsdag kanske, något sånt där. Ja. Tisdag är ju körd och måndag är lite väl tidigt. Ja, så att, nej men alltså torsdagen på nästa vecka. Och jag tror fredagen var lite uppbokad också, så kanske torsdag, nu får vi se vad vi landar. Jag har inte pratat i detalj om det. Men håll koll på kursens webbplats. Vi kommer att prata den här kursen, klientbaserad webbprogrammering, och jag ska förtydliga några saker, det har kommit upp lite frågor nämligen, och det är just det här med vad ska man göra, vad gör vi den här kursen, och man kan se den här kursen uppdelad som i tre delar där del 2 och del 3 handlar om JavaScript, men vi pausar lite JavaScriptandet i början av kursen och tittar på det här med statiska sidgeneratorer eller SSG:er och CSS preprocessors. Och nu finns det inga övningsuppgifter till. Nej, precis. Och det är ju det som är poängen jag vill komma till här. Och det är att här nere har ni exercises och den är överstruken. Och det är för att övningsuppgifterna det hör till JavaScript. Alltså JavaScript-bitarna är huvudfokuset för den här kursen. Men de börjar först om några veckor. Eller rättare sagt, det börjar när ni klarar med den första examinationsuppgiften. Då kan ni börja gå på övningsuppgifterna inför examinationsuppgift 2. Så inga övningsuppgifter inför examinationsuppgift 1 utan den är det bara att köra igång med. Den blir som en övning i sig kan man säga. Det är ju inget muntligt förhör på den heller. Så ska man börja med någonting nu så ska man börja med examinationsuppgift 1 och vi ska gå igenom det lite strax här vad man kan göra på den. Ja, men det är väl viktigt att påpeka det här som om det nu är som så att man vill springa för så ska man inte göra det för vi har inte hunnit uppdatera övningsuppgifterna. Nej, de här går ni in och tittar på den här så tror jag fortfarande att det finns en instruktion. Jag kan ha uppdaterat, den är nog uppdaterad förvisso nu men det finns lite instruktioner kanske hur man kommer igång med Vagrant och sådär. Nej, det har jag faktiskt fixat äntligen. Men det kan finnas vissa spår kvar. Jag har inte hunnit gå igenom precis allting. Och Vagrant är en virtualiseringsmiljö som vi använde förra året och den ska vi inte använda i år, är tanken. Utan vi använder Docker istället. Får vi se hur det går nu då. Men, ja, precis. Jag tänkte bara, eftersom vi inte gick igenom kursvärderingen för förra året på föreläsningen så tänkte jag bara börja med det för jag har lagt upp den nu och det är ju den som heter HT 2016, ni hittar den under lektion 0 här. Nu har ju inte jag hade skrivit ut och markerat vad jag skulle gå igenom men den ligger på kontoret och den åker jag inte gå upp och hämta nu så att vi får klara oss med vad som står här så ska vi se. Jag kommer inte att titta på något av de positiva bitarna egentligen utan jag kommer fokusera i de fall. Oj, jaha, den gör sådär.
i de fall det har varit något negativt här. Och då var det några mer saker. Nu måste jag titta väldigt nära för det var litet här. Jag får ducka också. Så att det, men varför får jag... sida vid sida. Ja, jag vet inte varför. Sådär, då ser man också. Det går väldigt fort fram, speciellt om man då kanske är helt nybörjare på programmering. Och absolut, det är väl det studenter upplever, att det är tufft. Trots att det var högt tempo i 021, så är det är tufft nu också. Nu börjar vi ju förutsätta kanske att de här, eller vi förutsätter att de här grundläggande bitarna ni har fått i 021, att det sitter. Är man fortfarande osäker på vissa delar där, kanske i alla fall de mest grundläggande bitarna, att skapa och arbeta med objekt, funktioner, iterationer, selektioner, de här liksom grundläggande bitarna, då blir det väldigt tufft i den här kursen. Sen om ni inte har stenkoll på hur man gör prototyparv och kanske de bitarna, det kommer ni att kunna snappa upp de bitar vi pratar kring det. Men man måste nog känna att man har koll på arrayer och hur man jobbar med de objekt. Jag kan säga, och det är väl just därför som vi har satt en gräns just vid examinationsuppgift 1 som förkunskapskrav för ifrån 021 till den här kursen. Eftersom den tar upp just de här verkligt grundläggande bitarna. Så har man koll på examinationsuppgift 1 så bör det inte vara något större problem egentligen. Men har man gjort både examinationsuppgift 1 och 2 och slutbetyg såklart ifrån 021, då bör det inte vara som så att man tycker att det är för högt tempo. Precis. Och det är ju givetvis inte alla som tyckte det var för högt tempo. Nej, men du lyfter fram det som precis. Nej, jag vill bara poängtera det. Då ska vi se här. Här har vi ju ändå fler how-to-videos där läraren går igenom hur man kodar och berättar lite hur koden blir läst. Och det är väl också mitt mål att börja nyttja den här studion mer i den här kursen. Fokusera på att kunna spela in lösningsförslag till uppgifter. Jag har några på gång som jag är lite intresserad av att få till här i höst. Så att det hoppas jag absolut. Något som jag verkligen vill adressera dock, det är den här. Tycker inte direkt att man under föreläsningen lärde sig det som behövs för att genomföra övningsuppgifter och examinationsuppgifter. Hade svårt hur man går tillväga med mera. Och mitt mål med föreläsningarna är egentligen inte att man ska få reda på allt på dem. De föreläsningar jag kommer hålla är av lite kanske mjukare karaktär. Jag kodar inte speciellt mycket på föreläsningarna, jag kan prata kod. Men jag försöker snarare se föreläsningarna som på något sätt att jag visar väg. Vart är vi på väg i kursen? Vad tycker jag är viktigt att fokusera på? Vad är mindre viktigt att fokusera på? Sen är det ju som så här att universitet är ju det här med självständiga studier som ligger i fokus. Alltså att ni behöver ta, som jag sa redan första dagen, ta ansvar för er egen studiesituation och vad... liksom ert eget lärande. Och då får ni se föreläsningarna som på något sätt en guide genom det här. Men jag kommer absolut inte att säga allt på föreläsningarna. Utan de här demorna jag spelar in, de kommer ni säkert att känna är väldigt bra. För att där får man se hur arbetsprocessen ser ut och lite sådär. Men det kommer att krävas ganska mycket eget läsande också. Det är inte fel att titta på andra tutorials på YouTube och sådär för att komma igång med det här. Men se föreläsningarna som vägvisaren på något sätt där ni får en bild av vad jag tycker att ni ska fokusera på. För det är ju som så, jag menar, jag och Mats, vi har ett sätt att se på saker och ting, och det är inte ens eller alltid som så att vi ser på samma sak. Nej, på samma sätt. Men skulle du skriva en applikation och jag skulle skriva den, så skulle man kunna se vem det är som har skrivit vad. Ja, precis. Och dock tror jag att vi skiljer oss i detaljer. Ja. Medan det kan vara så att den filosofin som vi ändå har anammat, kanske vissa har andra filosofier kring. Och då är det viktigt att ni ser föreläsningarna som en guide för hur ni ska göra och hur ni inte ska göra. För jag kommer givetvis att ta upp det också. Så att, nej, jag kommer inte att lära er allt på föreläsningarna. Och det är så det är. Och vi får väl se lite runt omkring det där med att spela in lösningar och sånt där. Det är kanske så att du och jag ska sitta och diskutera samtidigt. Vem vet? Så att, ja, man kan få se... få två syner på ett och samma problem egentligen. Precis, och den här studion är ju ganska ny. Vi har liksom inte hunnit nästan jobba in den. Nu ser ni ljus och sådär, inte på plats ännu. Men när vi får den här på plats så kommer det att vara ett ganska kraftfullt verktyg för oss att göra den typen av videos också. Då ska vi se här om jag kan bläddra vidare. Nu verkar jag... Nej,
Nu ska vi se här, så inte missar något. Ja, ni kan ju själva titta igenom det här, men kort och gott så kan man väl säga att de bitar som har varit negativa i kursen har väl här egentligen till att man vill ha mer av det här typ övningar, mer övningar och mer inspelningar kopplat till övningarna. Man har varit generellt sett väldigt nöjd med uppgifterna, även om de har varit krävande så har man tyckt att det har varit intressanta uppgifter och utmanande uppgifter. Men det är ju det här som man brukar ibland kalla den här tysta kunskapen som man inte kan läsa sig till, utan man, vi behöver demonstrera saker och ting och man måste se och sitta och lösa saker och ting. Så, ja, det är väl egentligen det som efterfrågas. Precis. Det var lite kring handledningen också. Vi hade faktiskt ett tips att man skulle ha in studenter som handledare och det har vi ju. Vi har ju Loke Oskar där som hjälper till, så att hoppas att det kommer att funka bra. Vi och Mats kommer som vi har sagt fokusera på distans, men finns det tid så går vi ner och kollar till de som sitter på campus också. Ja, men det är nog det jag hade om utvärderingen. Nu har ni fått se den i alla fall. Ni kan ju som sagt gå in och läsa dem där om ni vill. Då ska vi gå över och titta på, bara så att vi får reda ut lite, vad det är som ska göras här nu då i början av kursen. Och det som ska göras, det är exam assignment 1. Ni ser att deadlinen är satt till, jag tror det är en måndag klockan 8, den 20.11. Så att ni har fortfarande ett antal dagar på er. Jag tycker inte det är en nackdel om ni är klara innan detta. Och kan börja med övningar i JavaScript. Vi kommer ju börja diskutera JavaScript redan lite i nästa vecka, men framförallt veckan efter det. Så att det är absolut ingen nackdel om ni får till det där. Men det kan man väl säga, det är ju först efter det här datumet som vi börjar titta på det här och bara på de som har gjort en release. Ja, och det står ju så himla tydligt här, men ni har varit rätt duktiga på det. Submit your assignment by doing a release on GitHub. Och som vanligt, vi vill att ni jobbar med commits, att ni liksom gör regelbundna commits. Se till att, sätt gärna upp en liksom lista med saker ni ska göra, kraven, och sen kan ni bryta ner kraven i mindre delar. Och sen så, för varje sån här grej ni bockar av så gör ni en commit och så talar ni om vad den här committen implementerar i applikation. Okej, adding support for external CSS. Jag vet inte, nu ska vi inte skriva CSS, vi ska skriva SAS, men ändå. Ja. Förberedelserna då, ni ska vara registrerade på kursen, det är ni förhoppningsvis. Ni ska se till att den här profilinformationen som vi har jobbat med tidigare är uppdaterad. Det kan ni gå in och kika, men har ni inte ändrat ett GitHub i jag har redan genererat reporna i och för sig, men det var nog ett tiotal som inte hade några GitHub-konton, men jag antar att de kanske inte ens kommer att delta i kursen. Ni går in på GitHub 1.dv022 på GitHub då, som vanligt på vår organisation, och tittar. Ni får godkänna, det kommer ni ihåg, va? Ni måste godkänna det här att ni ska vara en del av den här organisationen. När ni har gjort det så bör ni ha repon som ser ut så här, alltså ett användarnamn, sträck, examination 1, och det är det ni behöver. Ni ska ha en 1, 2, 3 och en exercise också, så kika på det. Ni ska ha Git och Gitbash installerat, men det har ni sedan tidigare. Ni ska ha ett IDE, vad är ett IDE, Mats? Integrated Development Environment. Visual Studio Code är ett exempel på ett IDE. Precis. Vi skriver ju ett IDE bara för att vi ska slippa hårdkoda Visual Studio Code överallt och ändra om vi byter. Annars hade du fått ändra infot från WebStorm till Visual Studio Code. Ja. Och skulle det stå WebStorm någonstans så är det IDE vi använde förra året helt enkelt. Node.js bör ni också ha sedan tidigare. Och så kommer vi då till det nya, och det är Docker. Och om vi bara kort ska nämna då vad Docker är för någonting, så är det en virtualiseringsplattform i er dator, kan man väl säga. Istället för att vi installerar en massa program i vår dator som vi behöver för ett speciellt projekt, så kan de här redan vara installerade i något man kallar en Docker-container. Och sen så kör vi igång den här containern och då får vi hela den här uppsättningen av program per automatik, utan att vi behöver installera programmen var och en. Och det här är ju extremt kraftfullt när man sitter som utvecklare i kanske
dels sitter i flera olika projekt där man har olika uppsättningar av de här programvarorna i alla olika projekt, olika versioner och sådär. Och då är det ett himla jobb att hålla på att avinstallera och installera nya versioner på sin dator hela tiden. Men framförallt så kan man också kanske sitta i ett projekt där man behöver en instans av Node, en version, och en annan instans av en annan Node-version. Och sen ska de här prata med varandra och vi ska sitta och göra det här på vår dator. Då börjar det bli riktigt komplicerat om vi inte kan dela upp det här i sådana här containrar som ligger. Sen så finns det väldigt mycket fördelar när det kommer till drift och sådana här saker. När vi ska produktionssätta, att vi kan ta en container, vi kan kasta upp den i Amazon och så driftsätts containern där på exakt samma sätt som den var när vi körde lokalt hos oss. Okej, varför behöver vi göra på det här viset just i examinationsuppgift 1 då? Ja, det finns egentligen en anledning, och Windows är väl en stor anledning till att vi måste göra på det här sättet i den här kursen. För vi vet ju att det är många av er som sitter på Windows, och Jekyll som är den SSG som vi kommer att använda här använder sig av Ruby, och Ruby och Windows är väl inte helt kompatibla i alla sammanhang som jag har förstått i alla fall. Och det gör att det är väldigt svårt att få igång Jekyll på Windows om man inte har den här nya, ska det väl gå, den här Ubuntu Bash-terminalen via den på något sätt. Det är ju möjligt att det löser sig på sikt då, men tanken här då är att då Jekyll ligger inuti en sån här container tillsammans med alla Ruby och allting som behövs för det här, och då bara drar man igång den containern på Windows, bara säger jag, för så enkelt är det kanske inte som du märker det, men, så att det här är egentligen för att ni ska slippa köra Jekyll direkt på er dator. Dock sitter ni då på Linux eller på macOS så behöver man ju inte använda Docker. Nej, men det kan man fördel i alla fall. Liksom, för man vill ju inte skräpa ner sin dator alldeles för mycket. För om 2 år, liksom, om man inte kör på det här sättet, så kommer man ha så fruktansvärt massa olika verktyg på sin dator. Som man kanske bara använder till någon enstaka kurs helt enkelt. Mm. Mycket, mycket enklare att hantera det via Docker. Mm. Och Docker är ju också en sån här, nu vi har ju tryckt in Git. Vi har jobbat med Git nu, vi har ingen kurs i Git. Men varför ska ni jobba med Git? Jo, för när ni kommer ut till verkligheten sen så kommer ni att märka att det är mer eller mindre branschstandard idag. Att man sitter i alla fall sitter man och versionshanterar, och i 90% av fallen så sitter man nog i Git. Jag har ju haft vissa som har kommit och sagt att ja, min kusin jobbar som utvecklare och hon tycker det är jättehäftigt att ni kör Git och får testa på det redan från början, för det kommer man verkligen att jobba med. Docker är ju nästan snart samma sak. Ja. Alltså, det börjar användas så himla brett så att man som utvecklare behöver ha koll på det här. Ja, definitivt. Läser man VP så kommer ni att använda Docker ungefär som vi gör nu med Jekyll. Läser ni UDM så misstänker jag att ni kommer att använda det här på ett mycket, mycket mer avancerat sätt. Ni ser det flashar förbi här, Kubernetes och massa grejer. Det är sånt som ni kommer att bli grymma på, hur man hanterar de här bitarna. Sätta upp det här i moln och driftsätta på Amazon och sånt där. Det är ju sånt som man kommer att jobba med på UDM då. Så att det finns ju en annan poäng än att bara få Jekyll att fungera i kursen. Så. Och det är att börja kanske intressera sig för lite den här just tekniken. Nu börjar ni, jag ska inte säga att ni kan Git, det kan inte jag heller, men man kan arbeta med Git i alla fall. Man kan de grundläggande kommandon och man förstår någorlunda hur det fungerar. Och kanske det är dags att kika på det här med Docker. Och jag menar, om man tittar på det verktygen som sådant om 5 år, då kanske det finns någonting annat. Men behovet är ju fortfarande detsamma. Ja. Vi har behov av versionshantering, vi har behov av att driftsätta olika miljöer på ett enkelt sätt i våra datorer. Definitivt, det kommer inte att minska. Så när ni ska installera det här nu då, det är många som har börjat installera, ni får ju välja om ni vill köra Mac eller Windows, och det ni ska göra då, då ska vi se här, då går man tydligen in på Docker Store, jag har inte testat här innan, men vi ska se hur det ser ut här. Då är det den här Docker CE för Windows som ni ska installera, och då rekommenderar jag nog alla att köra den här stable-versionen, alltså den stabila versionen. Edge är ju kanske lite mer när man ska testa på de senaste grejerna och sådär. Jag valde den här CE-historien. Det fungerar. Ja, den stable-versionen. Ja, ja, precis. Den. Ja, just det. Så kör den. Det bör funka. Här får vi dock problemet att den här rullar ju på Windows- framförallt 10 tror jag, Professional Education och Enterprise
Har man inte de versionerna, då behöver man fundera lite. Alltså om man sitter på Windows Home eller Windows Basic. Mm. Har man Mac eller Linux så ska det inte vara några problem. Men just på Windows Home och Basic så är det ju vissa problem. Då är det ju som så, som jag skrev i Slack, Windows Home är ju lite för att spela Minecraft och surfa Facebook. Det är ju egentligen inte en arbetsmiljö. Nej. Utan ska man använda Windows i en arbetsmiljö så är det ju Pro, Enterprise eller Education som gäller. Education tror jag är samma som Enterprise i princip. Ja, inte riktigt. Nej, licensavtalen ser lite annorlunda ut främst tror jag egentligen. Men innehållsmässigt tror jag de är ganska lika. Och då får ni, kan ni få tillgång till det här, och det får ni genom att gå in på, nu ska vi se här, juno.lnu.se va? Och MSDNA. Och MSDN/MSDNA. Jag tror den där länken finns lite i Slack och sådär, annars får ni hojta till så ska ni få den igen. Då kommer man in hit. Nu ser det nog lite olika ut om man är student och lärare va? Det gör det inte. Nej. Men däremot så ser det lite olika ut beroende på om man har blivit auktoriserad att åtkomst till, till det som en gång i tiden hette MSDNA, som har bytt några namn ett antal gånger. Nu heter det ju Microsoft Imagine Academy eller någonting sånt där. MSIA. Oavsett så ska man gå in på den här va? User Agreement. Ja, och där kommer det ju stå för, i stort fall står det Student. Ja. Det är väl det som är skillnaden egentligen. Ja. Läs igenom avtalen. Sen kontrollera att det är era uppgifter som står här nere. Klicka eventuellt i den där bocken och sen godkänner ni det här. Ja. Om ni godkänner. Ja. Jag vet inte om ni säljer er själv till djävulen eller Microsoft heter de förresten. Men, ja, man inte har sålt den redan till Google eller, ja, eller Apple. Ja. Mm. Ja, ni får ju givetvis själva ta ansvar för att läsa igenom licensavtalet. Då. Vad som kommer hända då är att era namn kommer dyka upp i en lista. Som jag tänkte fråga Mats om han har tillgång till, för jag vet att våra tekniker har den, men de är inte här det, idag. Det kan vara som så att jag kan ha tillgång till den, ja. Ja, i så fall så kommer vi att titta igenom den idag, nu på fredagen, så att vi rasslar igenom de som har ansökt, så att ni i helgen i så fall kan få tillgång till Microsoft. Ja. Det är ju så, det här kräver en manuell hantering, tyvärr. Och den där manuella hanteringen, det tar lite tid också, så räkna inte med alltså, nästa dag om ni godkänner det här avtalet, utan det får, tyvärr så kommer det nog ta några dagar. Varför behöver jag gå in där då? För att få tillgång till programvarorna i slutändan. Ja, eller? Just det. Ja. Nu funkar inte den länken dock där det står download, utan det är en annan länk, men den får man tillgång till också. Jag har lagt ut den i Slack och den finns lite överallt. Så att, men väl sen när ni har fått tillgång till det här. Och det här, jag ska återigen upprepa, det här gäller alltså er som vill ha tillgång till en Windows eller någon annan Microsoft-programvara. Ja. Ni som sitter på Mac och Linux, ni behöver egentligen inte tänka på det här tycker jag. Men väl där sen, då tror jag ni, det verkar som det är många som har testat här redan och fått sina licensnycklar. Och då verkar det som att har man en Windows 10 Home så kan man bara skriva in den nya licensnyckeln och så uppgraderas den utan att man behöver liksom hålla på och installera och sådär. Utan den finns nog redan där, det är bara en sån här via nyckeln där. Ja, precis. Så det verkar ha gått smidigt för de som har testat i alla fall. Men hör av er Slack om det är någonting kring just det där. Okej, då har ni sen förhoppningsvis installerat det här. Det ska ju vara en one-click installer. Kört igång det där, och när det står här Docker is running på något sätt, ser väl kanske lite annorlunda ut i Windows, men är den running så är det fine. Ni behöver inte signa in och skapa Docker-ID och grejer. Det är nästa steg. Det blir lite motsvarande kan man väl säga, Docker, GitHub. Alltså att man kan skapa sina egna molntjänster och sådär. Vi ska se bara. Jag vet inte om vi skulle ta nämna det där med settings. Vi kan komma till det. Passar det nu eller ska vi ta det längre fram? Vi kan göra så här. Jag ska bara se. Jag går in i ett terminalfönster här. Och det kan du göra. Gå in i Git Bash eller någonting liknande. Bara. Det kan vara bara bra att göra en sån här sak. Docker minus minus version. Okej, jag har Docker någon version här, 17 liknande. Och Docker bindestreck compose minus minus version. Har ni de där två, Docker och... Ja, det blev tre nu. Blev det tre, ja. Så. Har ni de där två, Docker och Docker compose installerat, då bör allting vara up and running. Så det är bara så att ni kan kontrollera att det där är okej. Liksom.
Sen verkar det ju vara som så att första gången man kör igång Docker eller sådär så kan det vara lite rättighetsproblematik på Windows då, att den vill ha rättighet att skriva på skriva i filsystemet och sådär. Då får man knata in på preferences eller inställningar. Settings som det är, om det är på engelska i alla fall. Så ser ju lite annorlunda ut. Ja, då kommer det se väldigt annorlunda ut. Men där i alla fall är man då tvungen att tala om att man vill dela ut en enhet. Okej, då får man välja att dela ut C-kolon eller vilken enhet nu man har det här installerat på. Och därefter så ska det inte vara något problem att köra igång det. För annars så får man ett meddelande, nämligen om man nu hämtar hem examinationsuppgiften och skriver NPN install så fungerar ingenting. Ja, just det, då tror jag till och med, för jag och Fredrik testade det där, då tror jag det kommer upp ett litet meddelande som säger att du behöver rättigheter, då måste man godkänna det och i bakgrunden får man skriva sitt lösenord och lite sånt här också, och då kanske det tar så lång tid att man får en timeout som gör ett fel. Och, Det blir tokigheter i alla fall. Ja. Alltså, men är det som så att inte NPN install fungerar när man har hämtat hem examinationsuppgiften då, och man får ut ett meddelande just ifrån Docker, och då får man gå in då på inställningarna. Då. Och det här återigen, det är bara Windows-användarna. Ja, precis. Jag tror att första gången jag installerar Docker, nu var det ett tag sedan, så får jag bara godkänna att Docker får tillgång till systemresurser eller något sånt här. Och det måste man då godkänna. Men i övrigt så tror jag det har rullat på Macen i alla fall. Men ni får dela era erfarenheter i Slack och skriv gärna i så fall också vad ni sitter på för operativsystem och sådär. Det gör det lite lättare i kommunikationen. När det där är up and running, då är vi igång. Det finns ju då, jag vill trycka på det såklart. Ska vi se här om vi backar till kursens webbplats. Så finns det ju en guide att följa här. Och det är egentligen den vi kan gå igenom lite kort nu. Det här ersätter och det här inspelade demot. Vi ser, jag kanske klipper ihop det här till ett demo sen. Det första ni behöver göra är att klona ner ett examinationsrepo som ni hittar på GitHub då. Jag kommer inte att göra det för jag har inget examinationsrepo, utan vad jag gör istället är att jag bara skapar jag kan väl faktiskt kalla det då TSTU, sådär examinationet. Jag bara skapar en sån katalog, går in i den och kör git init. Nu har jag ju ingen koppling mot GitHub då, men det är fortfarande ett repo, precis på samma sätt som om ni hade klonat ner ett examinationsrepo. Och det indikeras ju ganska tydligt här att jag är i masterbranchen. Efter det så såg ni att jag gick in. Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde jag visst det. CD, men ni går in i ett repo som ni är vana vid. Och sen ska ni då göra en git pull. Då är frågan om det där kommer att fungera för mig. Det kanske det gör. Vi får se. Jag kör ju med SSH-nycklar så vi får se om det där funkar. Glenn. Ja, det gjorde det. Typ. Då får ni ner ett antal filer. Här och syns de? Jag sitter i vägen. Sådär. Vi har en edit och config, den behöver vi inte bry oss så mycket om, men den talar till exempel om att ni ska använda två tabsteg i Visual Studio och sådana här lite grejer. Git är ju git-katalogen som alltid finns med. Git ignore känner ni till sen tidigare. Det är vilka filer som ska ignoreras. Readme, finns det instruktioner som ni kan läsa hur man startar upp det här och hur man jobbar med det. De är egentligen duplicerade här på sidan som ni ser i bakgrunden. Docker Compose här, vi kan väl öppna de här. Jag väljer att öppna det här i Visual Studio Code. Ni kan ju starta Visual Studio Code och så kan ni öppna den här katalogen. Jag har ett snabbkommando som by code. Så får jag upp det här projektet då. Så ska vi öka storleken på det här med något. Tittar vi i Docker Compose, det här är egentligen ingenting ni behöver vara inne och ändra i, men vad den här egentligen talar om, det är hur den här Docker-maskinen eller Docker-containern ska bete sig gentemot vårt operativsystem. Vilka portar ska kommunicera med vilka, så vilka portar inuti containern ska kommunicera med vilka portar på vår yttre maskin, vilka kataloger ska så att säga mappas upp här. Och det här Serve Jekyll, den där katalogen, det är en katalog inuti Docker-maskinen, så den kommer ni egentligen aldrig att se. Det är ingen katalog ni har på er dator, utan den ligger i maskinen. Och detsamma är den här User Local Bundle som kommer att mappas mot två kataloger här, Source och Vendor, som vi har på vår sida strax som vi kommer att kolla på. Vi har en package JSON, det känner ni igen sedan tidigare. Och det här använder vi egentligen bara för att ni ska slippa
Man hade inte behövt använda NPN här, utan ni skulle kunna skriva de här kommandona som finns här, till exempel den här docker compose run site jekyll new. Men vi har valt att paketera det här i NPN bara för att göra det lite lättare, så att ni känner igen det här förfarandet, NPN install och sen NPN start. Och det blir samma förfarande här då. Och sen så har vi readme som jag sa. Vi kan väl göra så faktiskt, så att har vi allting på samma ställe här. Då kommer ju den väldigt dumt. Får vi flytta den där lite. Ja, det syns nog. Då är jag i vårt bibliotek där vi har packet.json-filen. NPN install. Kör vi. Vad som börjar hända nu är, det här kan ta lite längre tid, nu har jag troligtvis redan de här maskinerna neddragna, men då kommer den att hämta och installera de här docker-containerna, så den drar ner containerna från internet helt enkelt, så ni behöver en uppkoppling. Och sen så drar den igång de här containerna, och efter det så ser ni nu att nu försöker den då köra det här. Mm. Och det kan man säga är det är samma med det här då, om man i Windows inte har konfigurerat docker på rätt sätt så man får ut ett felmeddelande, då kommer man inte så här långt som att det står running bundle install och så vidare. Och skulle det hända, ja, ni kan alltid köra NPN install igen. Ja. Så att det är liksom inga konstigheter. Nu har den då egentligen skapat oss. Den har dragit in alla de här grejerna, installerat det i den här dockermaskinen. Alltså inte lokalt på vår dator utan i dockermaskinen. Och skapat oss en ny Jekyll-sajt. Och det ser vi här ute, att helt plötsligt så fick vi massa nya filer. De här filerna är då speglade. Det är en spegling mot containern. Mm. Alltså de här filerna finns både inne i containern och tillgängliga för oss utanför containern att ta del av. Och då ser ni de här katalogerna, source-katalogen och vendor-katalogen. Vi har Node-modules också, men den är relativt tom eftersom vi använder inte Node eller några Node-moduler här då. Source-katalogen, ja, det är ju här vi kommer att skriva vår kod. Det är här vår Jekyll-site ligger. Vendor, det är paket och annat som Jekyll använder sig av och som liksom så kallade gems och grejer som finns här i Ruby. Och den är också speglad. Det är det vi såg här, att den var speglad då, i Docker Compose-filen. Men det behöver vi inte tänka så mycket på, utan vad vi egentligen behöver fokusera på nu, det är att gå in och titta i source-katalogen vad vi har här. För här har vi hela Jekyll-sajten. Men hur ska vi kunna testa det här nu då? Vi måste ju se, jag menar, här har vi har ingen HTML-fil. Jo, vi har en 404 HTML-fil här, men det ser inte riktigt ut som en HTML. Layout, default och grejer och sådär i den här. Det ser inte riktigt ut som, man känner igen lite kod i alla fall. Mm. Men det här är ju för att det här som ligger i source, det är den obyggda versionen. Det är inte den som vi ska titta på egentligen. Utan för att kunna titta på den här så måste Jekyll processera, gå igenom hela den här katalogen och skapa oss en sajt av det här. Och det är det som är hela den statiska sajten. Ja, precis. Den statiska sajten. Och det här är ju en statisk sajtgenerator, SSG då. Så att den behöver gå igenom, parsa det här och ge oss ett resultat som vi kan titta på. Och det gör ni genom att ni skriver npn start. Så npn start. Sådär. Då kommer den att dra igång Jekyll här. Den kommer att ligga och lyssna också när vi gör förändringar. Så att så fort vi ändrar i någon fil så kommer den att bygga om automatiskt. Så vi slipper liksom köra npn start. Den kommer bara lägga sig och vänta här. Och det ser vi snart här. Sådär. Nu står det server running, control C. Oj, oj, oj. Ja, ni ser nästan. Nej, men vänta så. Det står Ctrl C här för att stanna den. Och sen ser vi att den här är nu publicerad på den här adressen 000:4000. Det där är localhost. Det är möjligt att vi kan köra 000 också. Ja, det är mappat på samma sätt. Ja. Men vi kan starta Chrome här, ska vi se. Om jag går in här nu så kör jag. Ska vi testa det? 000:00. Det är svårare att skriva. Ja, precis. Ja, men det funkar. Så går vi in här nu på den adressen. Och som sagt, jag kör alltid på localhost. Det är enklare. Går vi in på den här sajten så ser vi mycket riktigt att här har vi fått igång den här sidan. Så vi har en förgjord sida med liksom sånt som man kanske behöver, en about-sida och lite så här. Ja, och lite fler texter där med Twitter och ja, vad det nu är för något. Och det här är ju just det som är poängen, att här har vi ett minimalt enkelt tema som har dragits in och körts igång och vi publicerar det här. Och vi kan ju, om vi går tillbaka till koden,
går in i den här indexfilen. Det här är ingen HTML-fil, men det är en MD-fil. Nu står det faktiskt att ni ska inte editera den här direkt, men nu gör jag det bara för att visa ett exempel. Jag sparar där. Då ser ni att här nere så regenerating one file står det. Så att nu har den gjort någonting. Går vi tillbaka hit och laddar om sidan, så ser ni att upp, då dök min kod in här, eller mina förändringar. Det kan ju också vara som så att här har vi en post, eller alltså en bloggpost egentligen som man skriver på det här sättet då. Här kanske vi vill ändra någonting. Hello world. Ändra titeln på den där, spara, den bygger om. Vi går hit, laddar om och så har vi ändrat titeln på den där bloggposten. Mm. Så att, ja, nu är det bara att börja jobba. Det är inte som så att du och jag nu kommer gå igenom här. Vad är post, vad är site? Nej. Eller ja, det vi kan säga är att site här, underscore site. Här ligger vår genererade site. Så går vi in och tittar här så ser vi att vi hittar index.html. Vi hittar liksom alla about-sidor. Här ska vi ju inte gå in och skriva. Nej, här ska vi inte ändra. För det här skrivs ju över så fort vi gör ändringar utanför då. Vad som kan vara vettigt att göra, det är för det första att googla Jekyll. Och googlar ni Jekyll så kommer ni att komma till Jekylls startsida. Här finns under Docs en Quick Start Guide, Installation, Basic Usage, Directory Structure. Läs igenom det där. Mm. Och börja fundera på hur ska vi göra det här och hur ska jag ändra för att uppfylla kraven här. Och börja testa och börja leka med det här. Det är inte som så att ni i kursen ska kunna Jekyll. Vi kommer inte att fråga hur ser directory structure ut i Jekyll. Vad har ni? Vad gör den där katalogen och dittan och dattan? Det är inte målet med kursen. Målet med kursen är att ni ska få testa på den här typen av verktyg och experimentera och leka med det. Ja. Jag kan knappt Jekyll. Jag vet inte hur mycket Jekyll du kan. Kan tillräckligt. Så man kan få upp en sajt i alla fall. Ja, jag menar man kan tillräckligt för att veta liksom att det är... vad det handlar om för någonting. Jag menar, det finns ju andra verktyg än Jekyll för att åstadkomma de här statiska sajterna. Va? Så. Mm. Men kort, skulle ni komma och fråga mig, den där templaten som ligger i den där, vad betyder det där? Det är säkert jag kan svara på det. Läs jo, det kan du visst. Läs dokumentationen, ja, precis. Ja, det är svaret i alla fall. Så att ni ska inte bli Jekyll-kungar eller drottningar här, utan det handlar om att ni ska bara få förståelse för den här typen av verktyg. Bara något tips. Det här är sånt som ni kommer, när ni läser dokumentationen kommer ni hitta det. Men ni ser att det finns den här vendor-katalogen. Om ni går in i vendor-katalogen och tittar under, nu ska vi se här, är det under gems tror jag. Och bläddrar ner så kommer ni att hitta Minima 2.11. Det här är det temat som just nu är pålagt. Det är här ni hittar till exempel SAS-filerna för vad som händer. Till exempel här så är det, står det lite information om vad det ska vara för fontstorlekar och sådär. Och det är sånt ni vill modifiera. Då kan man göra, och det här står också i dokumentationen, kan göra på lite olika sätt. Ni ska inte gå in och ändra här i vendor-katalogen. Men vad man kan göra det är att börja kopiera ut de här filerna. Ni kan kopiera den här minima.sas och lägga i en egen underscore sas-katalog i ett projekt. Och då kan ni börja ändra i den filen där. Eller så skapar ni bara en tom SAS-katalog och skapar en sån här. Var ska jag placera den SAS-katalogen då? Den ska vara på samma nivå som alla andra här, posts, site och så vidare. Så att i den här katalogen skapar vi oss en underscore SAS. Jo, så ska den heta. Och i den här sen så kan vi skapa en ny fil som heter minima tror jag, .scss. Hoppas att det här funkar. Så kan vi bara testa någon grej här. Body. Nu. Nej, jag bara tänkte så att man inte har misstag. Kanske gå in och tro att man ska lägga någonting i SAS-cache-katalogen. Nej, precis. Utan allting. Ni får skapa nya kataloger för de här grejerna. Men det står ganska väl i dokumentationen. Men jag kan ju bara testa här nu för att se om det här funkar. Det jag lägger till. Ni ser att det bygger om. Det betyder att den har läst in den här filen. Jag laddar om den här sidan. Och då såg ni. Oj. Ja, det är våran skärm alltså. Jag undrar hur det blir nu. Ja. Så blir det så. Ja, det kanske inte. Jo, det går ut. Ja, vad skoj. Ja, det som hände här är att det är rött i alla fall på min skärm. Ja. Men inte på er. Men ni ser att hela, i och med att nu skriver jag över hela den här default liksom som fanns i vendor här nere. Så går vi in i den där igen. Det jag har gjort egentligen är att jag har skrivit över allting som fanns i den här filen. Och då kan ni ju se att ni skulle kunna kopiera det där om ni vill ha något att utgå ifrån. Klistra in det här
Och sen skulle man då kunna tänka sig att man börjar ändra. Det har jag aldrig testat heller, så att vi får se hur det går. Jo, men nu ändrar jag och då blev det lite större fondstorlek och sådär. Så att det går, går att mixa och matcha lite hur man vill. Men min poäng är, vill ni veta vad som finns här nu, gå in och titta i vendekatalogen och titta på temat och så kan ni apa efter det lite. Men läs i dokumentationen för att uppfylla kraven kort och gott. Det är det ni behöver göra. Och experimentera. Vi vill att ni ska testa. Det är ju det som är lite poängen här. Sen finns det ett produktionssteg också, för att när ni är färdiga med det här ska ni produktionssätta det här på GitHub Pages. Därför vi använder Jekyll, för Jekyll har, eller GitHub Pages har stöd för Jekyll. Då finns det information här nere, finishing up, John har spelat in ett demo, det här ska fungera. Så det är egentligen bara att köra på det här sättet rakt upp och ner, så kan ni trycka ut det här till GitHub Pages. Gör inte detta klockan 2 minuter i deadline och så visar det sig att det strular, utan se till att testa det här redan innan. Ja, det är som vanligt. Alltså, ja. Man väntar aldrig till precis innan deadline för att sjösätta saker och ting, för då lär man hitta saker och ting som inte fungerar. Ja, så missar man deadline, utan kontinuerlig publicering. Mm, precis. Jag testar ibland, kör fredagsrutinen, publicera det eller något sånt där så att ni får in någon rutin. Det är väl där vi är i kursen nu. Ja. Alltså jag kan ju tycka den här veckan får man igång Jekyll och kan göra det här, bara ändra titeln till Hello World. Ja, men då har ni gjort ett bra jobb denna veckan. Yep. För då är vi liksom någorlunda i fas. Nästa vecka kan man då börja gå på och titta på Jekyll och börja uppfylla kraven och titta på vad det faktiskt är man ska göra. Det är nog så. Tittar vi på schemat här nästa vecka också, bara för att få lite koll på var vi befinner oss, så ser vi att vi har handledningar här utlagda. Yep. Så där kommer vi att vara tillgängliga, och Loke och Oskar vara tillgängliga. Och sen har vi en föreläsning 13 och 15. Då kommer jag börja prata om hur webbläsaren ser ut under ytan och vad vi har för komponenter i webbläsaren och hur de förhåller sig till varandra, som är en viktig del här också. Har vi något mer? Nej, det tror jag inte. Det här har väl förhoppningsvis rätat ut lite frågetecken då. Som sagt, gå inte på exercises, gå på exam assignment 1. Det är det ni ska göra. I övrigt så tror jag att allting ska vara relativt lugnt. Ja, är ni Windows-användare, se till, och ni har Home Edition eller så ni inte kan köra Docker, se till så att ni går in då på juno.lnu.se/msdnaa och registrera er så att ni får tillgång till det. För jag menar återigen, det tar några dagar, så det kanske ni inte får tillgång till de här licensnycklarna som ni behöver förrän i början på nästa vecka. Mm. Även om vi ska försöka fixa saker och ting idag för de som redan har anmält sig. Precis, men anmälningarna när ni hör det här, då har vi ju kanske den här publicerar jag i eftermiddag. Ja, precis. Nu, och det är förmiddag just nu, va? Så att då kommer det absolut att dröja till nästa vecka på måndag i alla fall. Okej, då tycker jag vi säger tack för idag. Tack, hej!